Brigade or the fire brigade or the local police, 'cause they won't care. I'm just a silly old boy with my head in a can, just a mortal, the potential of a superman. But what sense does it make when I feel like a fake, when I'm saying to you all, be good for goodness sake. Whoa. Varsågod, frikämpen. Mm. Charlie, det här var kvällens andra fullträff för mig. Du blir så fantastiskt gullig och gillbar i den här låten. Så man vill liksom bara ta... Snor du mitt ord nu? Ja, jag snor dina termer här. Man vill bara ta det i handen, springa in i solnedgången och leva lycklig alla sina dagar. Jag ska sno hans mellosväg nu. Ja, ja, men Charlie, det var kvällens första fullträff för mig. Precis som Ola Salo. Bra. Har du en väldigt tydlig artistisk profil. Och det är det som gör det här framträdandet väldigt härligt. Det är riktigt snyggt och skönt. Väldigt bra. Jag måste bara säga, jag gillar när du väljer låta där du sjunger ut. Nice. Bra. Ja, Charlie. Kom ut. Jag tycker trummorna var genialt. Jag älskar när du kommer med överraskningar. Det ska du fortsätta med hela din karriär. Alltså, varje gång du går upp gör någonting lite annorlunda. Det älskar vi. Och det jag också gillade väldigt mycket, det var att det såg ut som du tog det här temat som ett projekt och verkligen kom upp med någonting specifikt för den här låten. Och det gillade jag. Det var väldigt bra hopsatt. Liksom. Tack så jättemycket.